Jag testar bara. Ja, man kan ju höra om jag hörs och sådär. Så, om man ska testa. Och det här är när jag är snart tillbaka. Och nu är det tillbaka. Jag kan ha blivit av med min internetuppkoppling. Och i så fall så blir ju det här också en sån här gång. När jag börjar streama och sen så avslutar jag med att ja, spela in lite grann. Men de här är inga sopgubbar. I alla fall. Så att, ja, eftersom jag inte vet om internet fungerar. Det verkar inte så, för jag har kommit åt chatten. Så. Jörgen kom in och sa hej. Jag försökte säga hej tillbaka. Jag hoppas jag lyckades. Sen stod det att jag var disconnected från chatten. Det var väldigt otrevligt. Och sen... ja. Sen gick det inte mer. Ja. Garbaget funkar ju tydligen inte. Och då måste vi göra sån här... just det, för jag ville spara ihop till en sån här förut. Det gick inget bra kan jag säga. Så att vi får ju typ köra en landfill. Det är ändå smutsigt här borta kan jag säga. Så att vi kan... Vi sätter en soptipp mitt i industriområdet. De blev inte glada. Nej, det var ledsamt att ni inte blev glada. Varför har inte du ström för? Just det, tänkte väl att ni har ström egentligen. Ni bara gnäller. Not enough electricity. Är det så på riktigt? Jag får bygga en till vindsnurra. Power to the people. Yes, I'm on it. Elsa. Elisa stod det. Men hur många sådana här ska jag behöva ha? Nu var de glada igen. Varför är jag precis här? Ja, det är de är längst bort i the power grid. Jaha. Och nu slutade vattnet att räcka till. Det var tråkigt. Vad är det här? Så här. Den här låter otrevligt, men det gör ingenting. Kan jag ställa en sån här? Alltså... a water tower requires a water drain pipe to work properly. Road connection not required. Nej. Men jag bara tänkte så här. Här låter det säkert jättemycket ändå. Så jag kan ju typ sätta såna här. Så. Oj, vad lite vatten det fanns. För det finns ju en water drain pipe där. Det borde väl räcka kan jag tycka. Jag bygger upp det så här. Så. Men saknas det verkligen så här mycket ström? På riktigt? Varför? Varför det saknas ström? Hallå? Jag tycker inte det borde göra det liksom. Why? Jag vet inte om det här är någonting som man ska göra, för det känns redundant, för det känns inte som jag ska behöva. Är det att jag inte producerar tillräckligt eller? Åh nej, nu flyttar folk ut igen. De behöver sopgubbar, men ni har ju sopstationer här alldeles bredvid er. Not enough worker. Jaha, jag har läst ju fel. De vill ju ha arbetare. Jaha. Aha. Okej. Okay. Men då får vi väl göra... jag vill bygga så att man kan bo här borta. But I don't know if it's a good idea. De här kommer ju varken ha ström eller vatten eller någonting.
somebody water the plants. Nej. Nej. Men eftersom internet har gått ner, verkar det verkligen som, så sparar vi den här staden som Vides fina stad som alla hatar. you're about to overwrite the save. Ja, I know. Och så tar vi och avslutar den här streamen, tycker jag. Det vill jag inte göra nu. Så ni får ha det så bra. Hej då!